Ska vi titta på Jörgens motståndare då i semifinal imorgon? Yushan Tong här i åttondelsfinal mot Erik Lind. Och här matchboll för Yushan Tong i det fjärde setet. Skolpojken kallas han för bland de svenska spelarna. Yushan Tong, 20 år gammal. Han vann det första setet mot Lind, han förlorade det andra. Lind hade dessutom vid två olika tillfällen 3 stycken setbollar i det tredje setet. Men här har nu alltså Yushan Tong matchboll på Lind. Den bollen vann Lin. Yushan Tong, ja. Räcker han till mot Jörgen? Det är frågan. Yushan Tong har väldigt bra servar. Ja, han har dels en kort sidskruvad serv som tydligen är besvärlig. Det har visat sig i den här matchen mot Lin. Och så har han en överraskande snabb, lång serv som han rent av gör service på. Han gjorde det 3 gånger mot Lind. Synd att Lind slår ut den här fåren. Han har ju räddat en matchboll här, men förmår inte att själv skaffa sig en setboll i det fjärde setet. Matchboll nummer 2 för Yushan Tong. Nu får vi se ett litet prov på hans serveförmåga. Det var väl serven som fällde avgörande till den här matchen mellan dessa två vänsterspelare. Matchboll nummer 2 i åttondelsfinalen mellan Yushan Tong och Erik Lind. Det är sidskruven som ger poäng. Yushan Tong gick till kvartsfinal och beserade då sin landsman Yang Jialiang i en 4-sets-match. Något överraskande kanske att Yushan Tong skulle få vinna den matchen. Här får vi nu en liten slow motion sedan Yushan Tong även tackat den svenska lagledarbänken efter segern.